sen går jag här. Nu ska vi titta på hur stor är delen. Förlåt, Nick, jag förstår inte riktigt sista övningen. Sista övningen? Kan vi repetera sen efter den här? Så att jag vill inte ha den på videon. Okay? Vi gör det sen. Jag lovar. Okay, hur stor är delen vi pratar om idag? Så till exempel, en tredjedel av en timme till exempel. Okay. Så hur många minuter är en tredjedel av en timme? Så vet vi att en timme är hur många minuter? 15. Nej, en timme är hur många minuter? 60. 60. Jättebra. Okay. Så en tredjedel av 60. 15. Är 60 dividerat med 3. Det är det 20 minuter. Okej? Okay? Inte 15. Det är 20. En tredjedel. Där var 20 multiplicerat med 3 är 60. Okej. Okay. 2/5 av en timme. Hur många minuter är det? Så har vi så har vi en femtedel först. 12 minuter. Vad sa du? 12 minuter. 12 minuter, jättebra. Kanske inte riktigt. Men vi tittar. Så har vi en femtedel av 60. Hur många gånger 5 går till 60? Ah, det här 30. Som du pratar 12 minuter här. Vad bra. Men 2/5 av 60, då är det 2 gånger av den här. Är du med? Okej, okay. Då är det 24 minuter. Jag kan inte skriva riktigt just nu. Jag skriver alltså att det alla fattar. Okej, okay. 24 minuter. Skriva. Hur kan vi räkna 24? Därför du har räknat en femtedel. En femtedel är 12 minuter. 2/5 måste vara 12 gånger 2. Okej? Okay. Är du med? Därför att 2/5 är samma sak som en femtedel plus en femtedel. Okej, okay, så 12 plus 12 är 24. Okej. Okay. Hur du räknar 1/5 av 60? Okej, okay. Då är det 60 dividerat med 5. Och det är 6 dividerat med 5 är det 1. Sen har du rest där. Så 10 dividerat med 5 är det. Om ni är vana med den här så har vi 60 dividerat med 5. Så har du 1 där. Så har vi 5 där. Minus. Så har vi 10. 2. Okej. Okay. Okej. Okay. Den här. Okej. Okay. Då använder ni den som ni har lärt er. Ni behöver inte lära ni. Ni har lärt er redan något annat, så det går bra. Okej. Okay. Vi ska räkna först en sjättedel av 60. Av 60. 10 minuter. 10 minuter, jättebra. Då har vi 5/6 av 60. Det betyder 10 multiplicerat med 5. 50 minuter. 50 minuter. Okej. Okay.
Mer frågor om det? Mer frågor? Okej. Så. Hur ska man räkna det? Vad skriver du? Hur många, vad är det? Minuter, är 0,4 timmar. Hur räknar man det? Vad sa du? 15. Mm-hmm. Hur fick du det? För att det fjärde del till en timme, det är 15. Om vi det här skriver, är inte en fjärde del. Om vi skriver ett repete, jag vet inte vad heter det, en taksim 4. Mm-hmm. Det blir 15. Ja, men det här är inte en fjärdedel. Inte fjärdedel, men jag vet inte hur jag ska säga den på svenska. Okej, okay, jättebra. Den här är 4 tiondelar. 0,4 är samma sak som 4 tiondelar. Så den här frågan egentligen är 4 tiondelar av 60 minuter. Okej? Okay. Då har vi. Måste räkna först en tiondel. Kan du stänga mikrofonen? Tack. Okej. Okay. En tiondel av 60. Det är 6 minuter. Så vad är 4 tiondelar av 60? Nej. Så har vi 6 multiplicerat med 4. 24. 24 minuter. Okej. Okay. Kom ihåg det att en fjärdedel är aldrig 0,4. Okay. En fjärdedel är 0,25. Det har vi gått igenom förra gången. Och en femtedel är 0,2. Om ni kollar i er bok, det finns en ruta som saker och ting som ni måste kunna direkt. En femtedel är 0,2. En fjärdedel är 0,25. Okej. Okay. En tiondel är 0,1. Ursäkta, ja. Jag beställde en bok och det kommer inte till nu. Kan jag låna bok från skolan tills min bok kommer? Vem som pratar? Jag, Solafa. Okej, okay. Kan någon berätta till Solafa senare? Inte nu, senare. Men jag måste ha genomgång först. Okej. Okay. Mm. Därför att en tiondel är 6 och du har 4 där. Så det måste vara 6 gånger 4. Eller hur? Samma sak här innan, uppe här. Så har vi 10 där för en sjättedel. Men du har 5 här. Så vi multiplicerar det med 5. Alltså 10 gånger 5. 10 där gånger 5. Okej? Okay? Därför du har 5 där uppe. Om du har 2 där uppe så multiplicerar du med 2. Om du har 5 där uppe så multiplicerar du med 5. Om du har 3 multiplicerar du med 3. Okej? Okay? Mm.
Robert. Ingen. Okay. De fyra räknesätten. Okay. De fyra räknesätten. Vi har addition. Vi har subtraktion. Vi har multiplikation. Vi har division. Okay. Det här är bara repetition för de som ni var med mig redan förra terminen. Så det här är bara repetition. Vi har term. Addera med term. Är lika med summan. Så addition har någonting att göra med summan. Om ni hör summan, det är hela tiden addition. Okej? Okay. Vad är addition på persiska? Jam. Jama på arabiska. Okej, okay. Subtraktion. Det är term. Subtrahera med term. Är lika med difference. Eller skillnad. Så om ni hör dessa ord, om ni hör differens eller skillnad, då pratar vi om subtraktion hela tiden. Om multiplikation, om vi har faktor, multiplicera med faktor, så får vi en produkt. Och division, vi har säljaren. Säljare. Och vi har nämnare. Då får vi som heter kvot. Okay. Så man hör dessa ord, de är, ni kan inte blanda dem. Till exempel ni hör summan och sen gjorde ni multiplikation, det är fel. Ni hör summan, det handlar hela tiden om addition. Okej, okay. Hur adderar vi till exempel så 39,05 adderar med 1,6. Hur man gör det är att det viktigaste är att ni vet att kommatecken är i samma. Nej, 39,05. Ja, de är i samma kolumn eller samma rad, kolumn egentligen, här. Så vad händer här nu då? Här. Det ska vara 0. Okej? Okay. Det är 5, 6, 14. Okej? Okay. Fråga där. Ingen? Okej. Okay. Ingen fråga alls, okej? Inte 39 igen. Okej. 23,2, så drar jag 19,07. Vad händer sen? Det är samma sak. Vi har 23,2. Sen vi har 19. Så det är 19,07. Vad händer här? Det ska vara 0. Skriva 0. Först vi kan ta en från 2. Det blir 0. Jättebra. Vi lånar en från 2. Så den här blir 1. Och sen har vi 10 där. Det blir 3. Jättebra. Ett. Ja, det kan man säga så också. Ett där. Komma.
Nu vi ska låna också från tvåan ett. Den här är. Det blir 13. Mm. Minus 9, det blir 6. Nej. Inte 6, 4. Yes. Det är 4. Okej, okay. Den är duktigare redan. 0. Det är 0. 1 minus 1 är 0. Okej. Okay. Hur räknar vi? 0 med 0 blir 0. Vi 6 och 4. Det blir 24. Precis. Det blir 24. Men vad händer då? Vi har ju en decimal här. Och vi har decimal där. Vi måste ha två decimaler också. Så vi måste räkna hur många decimaler är det. Så 1, 2. Så vi har 1, 2. Det måste vara 0,24. Ja, det kan man göra. Ja. Det är rätt också om vi skriver bara 24, eller hur? Nej. Vi måste skriva 0, komma. Yes, därför att 6 gånger 4 är 24. Det har ingenting att göra med 0,6 och 0,4. Okej, okay. 1,2 multiplicerar med 0,05. Så man tänker att det är 12 multiplicerar med 5. Därför att vi har 12 där egentligen och vi har 5 där. Så vi räknar, då blir det 60. Så vi måste ha 60 där. Men om vi räknar decimaler, vi har 1, 2, 3. Vi måste ha 3 decimaler. Så vi måste ha 3 decimaler. Så svaret är 0,06. Frågor. Frågor. Inga frågor alls. Okay. 60. 12 gånger 5 är 60. Om vi räknar 5 som vanligt. Alltså 5 gånger 2 är 10. Sen har vi den. 5 gånger 1 är 6. 5 plus 1 är 60. Så skriver jag 60 där, men jag måste räkna hur många decimaler. Kan du stänga mikrofonen, är du snäll? Så tar vi 1, 2, 3. Så har vi, måste ha 3 också här. Okej? Okay? Yes.